Mellan år 2000 och år 2010 kommer 175 miljoner barn ha drabbats av katastrofer orsakade av klimatförändringar. Framtiden för barn i länder som här i Malawi står på spel trots att de har bidragit minst till just dessa klimatförändringar. Det är därför Plan kämpar för att göra dessa barns röst hörd. Det är dags för dig att gå med i denna kampen och göra din röst hörd. Bli fadder du med.